Då så... Vänta, vad fan. Idiotjävel. Fullständig amatör. Aj, aj, aj. Nu är det slut på klantigheterna. Nu är det så här. Ni vet ju att vi hade en video där jag var så himla tacksam för att vi hade nått 700 prenumeranter på kanalen. Och jag lovade att vi skulle lotta ut de här rackarna. Det är ju en laddning med Mickes fantastiska lillnättan i en lila highlight pulveraktig grej. Så de är sjukt transparenta och väldigt, väldigt trevliga. I vilket fall som helst. Reglerna för att vinna var ju att kommentera vilken färg ni fiskar med och ert Instagram-handle. Så jag har gjort så att jag har lagt ihop det totala numret av 12 stycken. Det finns här på min dator. 1-12, för så många personer kommenterade med sitt Instagram-namn. Och det var ju en del av reglerna för tävlingen. Alla ni andra kommenterade. Fantastiskt roligt. Tack så hemskt mycket. Men jag tänker så här. 1-12. Vi ska be, hej Siri, ge mig ett nummer mellan 1-12. Nummer 4, slumpmässigt utvalt. Nummer 4 är Spjuffe på Instagram. Så Spjuffe, du har vunnit dig 12 stycken såna här rackare. Så att Spjuffe, jag gör så att jag helt enkelt kontaktar dig på ett DM. Det kommer från min kanal, Ted Selén. Så gör vi upp om vart vi ska lämna de här rackarna. Tack så hemskt mycket för att ni var med. Men i vilket fall som helst, håll er till godo så länge. Det kommer mer videos på kanalen. Vi har nått över 800 sedan den sista videon där vi tackade för 700. Och det är ju fantastiskt roligt. Det känns som att det är på väg åt rätt håll. Så håll ögonen öppna. Gör som så här, som många andra. Ser du den här videon nu och du tänker så här, vad är det han tjatar om? Men gå in då och kolla igenom de andra videorna. Tryck tummen upp, prenumerera på kanalen. Så syns vi i en video alldeles strax igen. Tack för att just du tittar. Ha det gött. Hej!